Hej på er! Hoppas att ni är igång och målar. Ni kanske inte kan slita er själva ifrån det ni gör. Det är ju bra i så fall. För då är ni väldigt inne i skapandet. Jag och Maria är kvar här hos mig och vi... jag har varit inne lite i de här limpistol... trådarna eller trasslet fortfarande och det är ju så fantastiskt roligt. Maria håller på med sina blommor. Just nu håller hon på med rosa, jättesöt. Var det rosenskäran? Nej. Nej, det här är de här. Det var en... Nej, okej, som skulle vara med pärla. Ja, ni får se sen. Ska gå. Det var ju den här som startade maratonet kan man säga. Och nu tänkte jag gå på den med lite sprayfärger, otippat. Jag har gjort en sån här stor mall. Ja, den ser ju pytteliten ut i sammanhanget till den här målningen ska jag säga. Men jag tänkte att jag skulle gå all in och spraya på den här målningen med den här. Så att det blir kaos. Tycker den är rätt skön som den är, men ja, alltså inte så där jätterolig. Så jag tänkte gå loss då som sagt med sprayfärger och den här. Jag sprayade innan och höll på här och spraya ner Marias papper. Så det är så... Var lite försiktig med vad hon lägger nära mig, för när jag är igång med sprayerna så blir det överallt alltså. Lite halvkaos. Så Marias fina, vackra papper har fått lite, vad var det för färg? Var det turkos eller? Brun. Ja, ah, det var brun. Det var brun. Ah, så roligt. Ska vi se, men ni ser rätt bra där tror jag. Jag tar med er på närbild sen. Okej, okay. Är ni med? Åh, det här, alltså... Gud. Går det att få liksom... Nog? Nej. Ska bara byta en sån här cap. Nu. Blått, all in blått. Det var ju coolt när det bara blev en sån här spraystråle. Eller fick en kåt igen. Så lager på lager kör vi här nu då. Se om jag har en ljusblå med. Det är tur att du inte står nära mig här nu, Maria, du. Jag ska testa den. Nu tar den här, tror jag. Jag vet inte, jag har ju faktiskt lite färg på mina kläder då, titt som tätt, ska jag säga. Det är lite... Det hör till, kan man säga. Och en gul måste vi nästan ha här också, va? Hjälp! Vad härligt det här blev. Ser ni? Okej, gult gör verkligen någonting med mig just för tillfället. Åh, härligt. Så, nu ska vi slänga på lite ink också när jag ändrar i farten.
ska kolla på Maria också. Vad hon gör för något. Ska vi se här. Väldigt skönt med det här gula. Det var lite rinn också. Okej, jag ska ha gult också. Maria, har du lust att ge mig sprayflaskan? Vattnet? Ja, vattnet gärna. Tack. Snälla. Så, ska vitt bli det här nu tror jag. Inte målat överallt nämligen därför jag fyller på med det vita här nu lite kanterna och runt om. Maria, du skulle ha någon live sen, eller? Ja, jag har så visst det. Du har sagt det, ja. Jag har sagt det. Live och visa blommor, eller vad var det? Ja, man får lära sig att göra en sån blomma. Ah, bra! Du målade över en gul banan, tror jag, jag såg här. Någon som tyckte. Eller en gyllene, eller vad det är. Jag okej. Okay. Ja. Åh, vad härligt. Vilken riktig vår. Vad sa du? Det kan vara något annat än ballon. Maria, nu ska inte du lägga in dina tolkningar här. Gud, vad härligt det här var. Ja. Skönt känns det i alla fall. Och vårigt. Ja, det var vårfärger. Ja. Men lite mer sprayfärg kanske bara. Okej. Okej. Okay. Japp. Lite kanske rosa. Det blir ju så, det går ju inte liksom nästan beskriva det här som händer ihop med mönstret och sprayfärgen. Det är en helt galen effekt faktiskt. Oj då. Det är väldigt mycket orange. Få lite mer gult igen då. Jag får dämpa det med lite gult. Det blir kul att fortsätta i den här målningen sen. Härligt. Så
det blev sprayfärg då igen och den sån här stor som jag gjorde med limpistolen innan. Fortsätt att skapa och dela era bilder med maraton med Karolina så vi sprider jättemycket färgkärlek till varandra och världen. Och så ses vi igen. Hej och tack för denna stunden!